Det var en gång en liten pojke och en mamma som skulle börja klä sin fina julgran innan julafton. Mamma gick och hämtade den stora lådan med allt julpynt medan den lilla pojken klappade sin lilla katt. Efter en stund kom mamman med allt julpynt. Den lilla pojken såg knappt sin mammas huvud. Mamman tog fram julpyntet och började klä på granen. Den lilla pojken ville jättegärna hjälpa till. Han plockade fram julbelysningen och frågade. Mamma, får jag också hjälpa till? Såklart du får hjälpa till, sa mamma. Då blev pojken jätteglad. Och då såg man hans glada leende. Längst ner i den stora lådan fanns det en jätteömtålig ängel. Fast ändå jättefin ängel. Mamma tog fram den fina ängeln och visade den för lilla pojken. Hon tyckte den var så fin. Ängeln strålade som en stjärna. Den lilla pojken hade aldrig sett en så fin ängel. Mamman gav den lilla pojken den fina ängeln. Den lilla pojken höll i den jättelänge. Våran katt Soti brydde sig inte. Han bara satt där och kliade sig. Jag önskar att jag kunde se ut så där, sa pojken. Hon såg ut som en ängel i min dröm, sa pojken. Plötsligt så tappade ängeln sin ena vinge. Den lilla pojken var jätteledsen. Både katten och pojken kollade på den trasiga vingen på golvet. Den lilla pojken visade inte vad mamman skulle säga. Eller visste inte vad mamman skulle säga. Katten bara stod där förvånat och kollade på den trasiga vingen. Den lilla pojken lade ner ängeln i kartongen. Han grät och grät tills mamma kom. Mamma frågade, vad har hänt? Jag råkade ta sönder den ena vingen på den vackra ängeln, sa pojken. Förlåt mamma, sa pojken. Det gör inget, så jag tror jag kan hinna fixa den innan släkten kommer, sa mamma. Plötsligt så ringde det på dörrklockan. Den lilla pojken sprang till dörren och öppnade den. Där stod hela stora tjocka släkten som ville komma in. Den första som hälsade på den lilla pojken var mormor. Sen kramade mormor och lilla pojken och sedan farmor och farfar. Nu var den lilla pojken jätteglad. Det lös från dörren så morfar var så nyfiken och kollade igenom nyckelhålet. Vad är det som tar så lång tid? Frågade morfar. Jag vet inte, men egentligen visste den lilla pojken varför den tog så lång tid. Om inte han hade tagit sönder ängelns vinge skulle det inte ta så lång tid. Till slut fick de komma in och där stod den lysande fina julgranen. Kolla på den vackra julgranen med stora ögon. De kollade på den vackra julgranen med stora ögon. Vad fin den är, sa mormor och morfar. Den lilla pojken sträckte upp händerna och sa, jag vill dansa, jag vill dansa. Såklart vi kan dansa, sa hela stora tjocka släkten. De sjöng och dansade runt granen hela kvällen tills de var trötta. Det var så roligt denna kväll, tyckte både släkten och den lilla pojken. Och de har aldrig haft så roligt på en juldag någonsin. När släkten hade satt sig ner i soffan började den lilla pojken undersöka granen. Där hängde den fina ängeln i den välpyntade granen som en liten pojke och mamman hade pyntat på. Den lös med stjärna i granen. Den lilla pojken kollade på den mycket vackra ängeln. Han tog ner ängeln och visade den för hela stora tjocka släkten. Men mamma, hur lagade du den, sa pojken. Jag har inte lagat den. Jag trodde du lagade den. Det var ett mysterium. Ett mysterium som aldrig kan lösas. Men man kände att den där ängeln var speciell. Men ändå en fin ängel.